Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, i dagens video så tänker jag berätta lite om varför vi firar första maj helt enkelt. Jag var tvungen att söka lite grann på det. Jag var också lite intresserad och intressant varför man firar första maj helt enkelt. Jag har hört en del snacka lite så, men jag tänker jag är tvungen att dubbelkolla så det stämmer. Men det gör det helt enkelt säkert. Så nu ska vi ta lite här. Därför firas första maj helt enkelt. Idag firas arbetarnas föreningens dag, eller första maj. Som är därmed känd för, som man innebär egentligen, första maj. Och varför är det en röd dag? Läget förklaras varför vi firar första maj. Fram till år 1890 var första maj en dag för fest och firande då dagen betraktades som årets första sommardag. Första maj var dagen då djuren släpptes på bete och byarna sågs över sina gårdar och räkenskaper. Dagen avslutades med att ungdomarna på landsbygden drog ihop stora fester. Eller stora fest. Under medeltiden då Sverige var katalogs var första maj en helig dag till äret av apostlar Jakob och Filippus. Under 1400-talet tillägnades dagen stället Sankt Valborg och blev också en sista dag före fastan och på korsmässodagen och den tredje dagen. Även då hade första maj med festus eftersom dagen var till att förbereda inför fastan. Och förberedelsen gick ut på att göra någon upptåg och äta i mängder. Och så ska vi se här. Första majdagen. Idag är första maj en röd dag i Sverige, Norge, Finland, men inte Danmark och USA firas arbetarnas dag den 1 september istället. Då man inte ville förknippa dagen med och oroligheter som ägde rum under Heimerkes maskiner. I flera länder är det demonstrationer och fackliga organisationer, men i Sverige brukar även politiska partner vara en demonstrationståg. Gärna brukar gå demonstration så helt enkelt faktiskt första maj och då ska man ut och demonstrera faktiskt. Brukar de demonstrera just i där du bor eller ha ett fackligt, får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet. De brukar ha ett fackligt här. Så jag ska se om det är ett fackligt idag. I så fall filmar jag det helt enkelt faktiskt. Så man får hålla utkik. Än de brukar göra på eftermiddagen helt enkelt. Jag vet inte om det är 3 eller 4 de brukar göra här i så fall. Men nu hörs vi och syns vi i nästa video. Nu vet ni varför vi firar lite. Varför det är först med helt enkelt. Och varför vi firar helt enkelt. Så syns vi nästa video. Tja.